Stockholm vilar på så himla trygg historisk och kulturell bas att den är så snabb att ta upp influenser och trender utifrån. Därför känns det alltid så spännande att leva här och kan tänka mig att göra det för resten av mitt liv. Här brukar jag mest planera runt och hitta nya häftiga grejer i butikerna och käka och sådär. Jag tycker det är så väldigt inspirerande att det kan vara så här familjär småstadskänsla mitt i stora stan. Ja, den här ska jag köpa. Känslan här är väldigt New Yorkig. Det är liksom bar och restaurang huller om buller om varann. Och så har man den här saluhallskänslan tätt inpå också. Jag och mina vänner brukar gå hit både dag och kväll, för det är alltid bra. Jag älskar att Djurgårdsfärjan fortfarande är det bästa sättet att ta sig över till Skeppsholmen. Det är liksom som en hemlig väg som man alltid använt för att ta sig dit. Sen är det så oerhört häftigt att den här ön får vara så dedikerad konst och kultur fast det ligger så centralt. Tjusigt! Jag ser alltid till att bo så mycket mitt i smeten som det bara går. Så att man känner att man har nära till stadens puls och där det händer. Kåken är en liten punkig oas mitt på Stureplan. Det är liksom ett vardagsrum där alla känner sig välkomna och har bra dryck och käk och bra vänner och framförallt musik.